Jag var 5-6 år när jag började i ÖIS knatteskola. På den vägen är det. ÖIS-stjärnan och tidigare landslagsspelaren Marcus Sallbäck minns väl sin tid i Göteborgs ungdomsserier, även om det var några år sedan. Det är ju bara ren och skär glädje när man har de här turneringarna som man åker på. Jag spelade Gotia Cup och Mariedal Cup och Coca-Cola Cup fanns det något som hette som också var fantastiskt kul. Så att man har starka minnen av de här turneringarna. Det absolut bästa rådet jag kan ge det är att ha så kul som möjligt. Alltså. Det är ju det handlar om. Och det är ju så att jag är nu 35 år och jag tycker fortfarande det är väldigt, väldigt roligt att spela fotboll. Och det är det som är grunden till allting. Jag tycker inte det är roligt så blir det oftast inte så bra. Så att så kul som möjligt och småbusa lite med lagkamraterna inemellan så blir det roligt. Det viktiga är ju att du har den här gemenskapen som du har i lagidrott. Det är ju den som är, vad ska man säga, också den härliga delen. Det är givetvis väldigt roligt att spela fotboll eller vad man nu gör. Man spelar ishockey eller vad man håller på med i lagidrott. Men den här jargongen som är inne i ett omklädningsrum och man snackar, alla snackar med alla. Och jag minns några år senare sen efter att jag var ungdom så kom jag upp i ÖIS A-lag och då var vi åldersskillnaden, ja, vi som var yngst var ju 17 år och de som var äldsta var 35. Men jag kunde sitta och snacka med en som var 35 när jag var 17 och vi pratade om i stort sett samma sak. Det handlar om att alla kommer på samma plan oavsett ålder för man har ett väldigt stort gemensamt intresse i fotbollen. Och just den här gemenskapen och kamratskapen som man får i ett lag, den är obeskrivlig.